Strax före klockan 10 i onsdags röstade riksdagen nej till moderatledaren Ulf Kristersson som statsminister. Eftersom Centerpartiet och Liberalerna i förväg gjort känt att de tänkte rösta nej till Kristersson var beskedet väntat, men innebar ändå den största sprickan hittills i det borgerliga samarbetet. Men i SVT:s Aktuellt på tisdagskvällen meddelade Jan Björklund att han inte stänger dörren till den MKD-regering hans eget parti precis röstat nej till. Att vi säger nej till Ulf Kristerssons regering beror ju inte på att vi är emot Ulf Kristersson eller Moderaterna, utan den makt och det inflytande som Sverigedemokraterna skulle kunna få, säger Björklund, men då är det är ändå så att om det inte lyckas formas någon annan regering än denna MKD-regering, då är det klart att om det är det enda som ligger kvar på bordet till slut, då får vi kalla in partirådet och ställa frågan, ska vi släppa fram den ändå? Men det är verkligen ett alternativ jag skulle vilja undvika. Jan Björklund, då får partirådet ta ställning. Björklund upprepade att han inte utesluter en MKD-regering, men att stöd för en sådan regering i så fall måste finnas i Liberalernas partigrupp. Om detta är den enda tänkbara regering som går att bilda, då får partirådet ta ställning till det. Det handlar inte om mig. Dagen efter att riksdagen röstade nej till Ulf Kristersson som statsminister, gav talman Andreas Norlén ett sonderingsuppdrag till centerledaren Annie Lööf. Annie Lööf upprepade sin önskan, hon accepterade uppdraget och sa att hennes huvudfokus under den följande veckans sonderingar skulle vara sakpolitiska diskussioner, snarare än den faktiska regeringsbildningen. På tisdags eftermiddagen, 4 dagar in i sonderingsuppdraget, upprepade Annie Lööf sin önskan att hålla ihop alliansen och söka stöd på andra sidan blockgränsen, antingen hos Socialdemokraterna eller hos Miljöpartiet.